lappar i rad i alla fall. Det är inte Respawn, någon annan. När man är level 16 ska man ha 56 lappar kan vi då. Ja, det är standard. Så jävla fucking orättvist. Jag vill också ha sånt account att börja med. Ice Shard Blizzard. Wonder. Men också Wonder. Men det är väl bäst offensiv va? En boll.